inte fick tillhöra någon fackförening. Man avskedade och vräkte arbetare som var fackligt anslutna. Arbetsköparna hade blivit organiserade och starka. Strejkorganisationen Svenska Arbetareförbundet hade bildats för att förse strejkdrabbade företag med arbetskraft. 1902 genomförde arbetarna stora demonstrationer och en generalstrejk för allmän rösträtt i hela landet. 85% av arbetarna deltog i strejken. Bakgrunden till 1910-talets sociala oro är ju att då pågick det ju strejker värre än i Italien och England för närvarande. Här i Sverige, det växlade mellan lockouter och strejker överallt här i riket. Och den sociala oron var oerhört stark. Men 1903 kom det en konflikt. Det gällde inte med den fem i timman för en del gjutare nere i Skåne. Men det blev lockout i hela södra distriktet då som det var uppdelat. Sen 1905 kom samma förhållande. 1905 var det tillspetsat. Strejker pågick i verkstadsindustrin. Verkstadsföreningen svarade med lockout. Bara några dagar efter det att Norge hade sagt upp unionen med Sverige. Arbetarna vann den striden. I november slöt man med Verkstadsföreningen ett avtal som garanterade rätten att tillhöra fackföreningar och fastställde en arbetstid på 57 timmar i veckan. 1907 kom det första kollektivavtalet. Då utarbetades det ett förslag till kollektivavtal och det var ett fruktansvärt arbete att sammanföra alla de olika ackord och dylikt som fanns på bruket. Det var en kamrat till mig som fick den uppgiften som sekreterare i fackföreningen, alltså 1907. Han höll på all sin fritid, hela sommaren, innan han fick detta underlag för kollektivavtal klart. Och när han presenterade det i fackföreningen, då sa styrelsen att ett sånt oerhört arbete, det är värt ekonomisk ersättning. Och föreslog fackföreningen att han skulle få 3 kronor för arbetet. Men fackföreningen var mer generös och de höjde ersättningen till 5 kronor. Men ett kollektivavtal gör ingen sommar. Orosmolnen hopade sig. I Ådalen avskedades fackföreningsanslutna arbetare 1907. Då blev det strejk. Strejkbrytare tillkallades. Under de följande demonstrationerna skadades en länsman och ett staket bröt sönder. Det var på den plats där skotten i Ådalen föll 23 år senare. I den borgerliga pressen följde en stark hets mot arbetarna i Ådalen och vad värre var, Hjalmar Branting ställde sig bakom kritiken i tidningen Socialdemokraten. Arbetare dömdes för uppror till straffarbete och fängelse. ...1908 blev det strejk i hamnarna. Strejkbrytare fick man hämta från England. Stuveribolagen inkvarterade dem på båtar i hamnarna. Sådana båtar kallades lumplenor. I Malmö hamn låg Amalthea. 3 unga socialister rodde ut till Amalthea och kastade in en granat genom en ventil. Man ville skrämma strejkbrytarna. Men det gick värre än beräknat. En av strejkbrytarna dog och några skadades. Attentatsmännen greps. 2 fick långa fängelsestraff och en, Anton Nilsson, dömdes till döden, men benådades senare. Kampen tärde på den svenska arbetarrörelsen. Socialdemokratiska partiet reducerades med 1/3, vilket sammanhängde med att lika många lämnade fackföreningarna. Och partiets medlemskader byggde på kollektivanslutna fackföreningar. Skälen var många. Ett av dem var konflikten med ungsocialisterna, anarkisterna, som hade utträtt ur partiet. Ett annat skäl var en ekonomisk depression som resulterade i dåliga avtal mellan de framväxande arbetsgivarorganisationerna och fackföreningarna. Samhället däremot var på frammarsch.
Det borgerliga samhället var på offensiv mot arbetarrörelsen. Och 1909 förklarade de allmän lockout. LO svarade med storstrejk på hela arbetsmarknaden. Så när som på vissa livsviktiga näringsgrenar. Vi levde nog i den tron att vår styrka var tillräcklig för att slå ner arbetsgivaredöme och för att få samhället på reträtt. Och därför var entusiasmen de första veckorna oerhört stark. Vi hade demonstrationer och vi hade massmöten dag efter dag. Men allt eftersom veckorna gick så var det värre att samla människorna. Och jag förstår det också, de har aldrig haft en ledig vardag förut i sitt liv. För det fanns ju ingen semester på den tiden, inte. Och att gå och arbetslös och inga pengar har till att utnyttja ledigheten med, det måste ju bli förfärligt trist. Jag tror att det är mer och mer längta efter att komma i normal verksamhet, människorna. Det var den 4 augusti som storstrejken började. Staten svarade med att sända kanonbåtar till flera platser på Norrlandskusten och utanför Stockholm. Men bland manskapet samlade man in pengar till de strejkande. När typograferna gick ut i strejken ställde journalisterna upp som strejkbrytare och gjorde egna stencilerade tidningar i mindre format. Men den enda riktiga tidningen som kom ut under strejken var LOs tidning Svaret. Ute i landet ledde strejken av lokala strejkutskott. Det fanns cirka 600 sådana utskott. Jag vill inte säga att det var svält. För det är märkvärdigt att det går att i sådana situationer ändå inte få ett mål mat om dagen. Men det låg på gränsen till det. Och det värsta vi hade att göra i storstrejksutskottet, det var att fördela de medel vi fick som strejkunderstöd. För nu dras det ju en gräns, eller det är inte behovsprövning numera. Men det måste då bli behovsprövning. Jag ska säga att den solidaritet som utvecklades under de förhållanden, den solidariteten kan aldrig åstadkommas i ett välfärdssamhälle. Jag har aldrig mött den så intensivt och så ärligt någon gång. Så om den kunde ha fått fortlevt som ett resultat av storstrejken, då har vi sannolikt gått ut som segrare. Men efter en månad så fick vi ju den så kallade rationella klyvningen. Och den begrep inte vi. För jag menar att hemma sviktade ju inte. Solidariteten var 100%. Den rationella klyvningen, vad var det egentligen? Det var en nedtrappning av konflikten. Och det var ett slags nederlag. Som innebar att endast det skulle fortsätta strejken som tillhörde arbetsgivare. Som var med i en arbetsgivarförening. Därmed var udden bruten av strejkvapnet. Hela inställningen till storstrejk inom LO hade varit tveksam. Man visste när man gick ut att man gick mot ett nederlag. LOs ordförande och tillika strejkgeneralen Herman Lindqvist menade att tanken på en storstrejk var att jämställa med självmordsförsök av fackföreningarna. Man ville sätta vänsteroppositionen inom partiet och LO på plats. De skulle få lära sig att det inte gick att gå ut i strejk och vinna. Socialdemokratiska partiet och LO var måna om att försvara förbindelserna med liberalerna. Därför var man också nödvändigtvis bunden till en försiktig och defensiv linje under storstrejken. LO-ledningens förmåga att leda strejken råkade i tvivelsmål. Man hade bland annat under 1906 samlat in en strejkfond bland medlemmarna på 100 000 kronor. Den hade man lånat ut till 90% när strejken bröt ut. Strejkens avslutning var också en svår underkastelse under arbetsgivardömet. Regeringen, dåtida regeringen,
Den tror jag inte alls ville ha någon uppgörelse. Den såg helst att arbetarrörelsen blev totalt krossad. Arbetsgivardömet var helt naturligt på samma linje. Men den jag tror ärligt arbetade var Allan Cederberg, dåtida förlikningsmannen. Och han gjorde förtvivlade försök att sammanföra parterna och få en slutuppgörelse. Men så en vacker dag fick vi bara order vill gå tillbaka till arbetet. Utan resultat? Ja, utan resultat. Men vi fick inte ordern ifrån vår fackliga ledning. Vi fick ordern ifrån arbetsgivaren. Striden upphörde. Bara upphörde. Förmodligen var det så att en stor del av järnbruken var på ruinens brant. Och en återgång till arbete var det enda som kunde rädda dem. Och de beslöt sig för att de skulle helt enkelt starta produktionen igen. Den svenska arbetarrörelsen var slagen. Det skulle ta lång tid innan den repade sig. För den socialdemokratiska partitoppen blev nu det parlamentariska spelet ännu viktigare.